Ja, hej på er allihopa och tittare, prenumeranter och ja, allihopa i Sverige som följer min kanal. Julen är passerad nu och det har ju varit lite grann glädje och sorg här faktiskt på Tvärreslund måste jag berätta. Vi har haft mycket glädje, det har man ju på jul. Och vi har ätit mycket god mat, det gör man också på jul. Men min franske vän, min käre Leon har lämnat oss och det var jobbigt ska ni veta för mig. Alltså en hund står så nära mig så att vi levde ett liv tillsammans i skogen, i köket och på nätterna. Han låg hos mig. Jag menar, fantastisk relation hade vi. Och, men nu är han borta och jag har gråtit färdigt och det har gjort, jag har gråtit ganska mycket faktiskt. Men jag har också dessutom haft glädjen mitt i allt elände. Jag har skaffat mig en ny fransk vän. En liten samma ras naturligtvis. En fransk hund ifrån Bordeaux. Det är ju, rasen heter ju Dog de Bordeaux. Och då sa vi så här, vad ska han heta då det här lilla underverket? Jo, eftersom Bordeaux enligt mig då och enligt många levererar kanske de finaste viner som går att få. Då tycker jag så här att jag skulle döpa honom till någonting efter Bordeaux. Och då valde jag det förnämsta utav de Bordeaux-viner som finns. Chateau Petrus. Så han heter alltså Petrus. Och det är med stor glädje han har kommit till våran familj. Och han växer så det knakar. Han är nu uppe i 10 kilo. Han är ungefär, vad kan han vara? 9 veckor snart. Han växer väl ungefär 1 kilo i veckan. Han äter rejält. Lite kaxig naturligtvis som alla valpar. Så nu ska jag ta in honom här så ska jag presentera underverket för er. Och det är han som ska vara med i våra program framöver här. Så ni får följa hans liv, hans uppväxt och alltihopa ihop med mig här i köket och ute i trädgården och vad vi än gör. Kanske åker, naturligtvis ska vi ut och åka i skogen med våran fyrhjuling. Så han ska få lära sig det också. För alla de andra vi har haft, så fort jag sätter på fyrhjulingen då kommer de farande, hoppar upp och sätter sig vid sidan om mig i sätet. Så att ett ögonblick här ska ni få se på grejer. Nu kommer han här. Ja, kära vänner, här har vi då vår nya franska vän, Petrus. Får du vinka till publiken så? Så. Tassarna är redan stora och knubbiga. Och älsklingen, ja, han kommer att få ett fint liv här på Tvärreslund. Mycket god mat. Och kommer säkert att bli lika kräsen som alla de andra. Och, ja. Ja, så fin pojke så. Ja, blåögd igen, men det går ju över med tiden. Han kommer att bli brunögd naturligtvis, men han är blåögd nu. Så, det är alla valpar. Visst är han fin? Får ni följa honom och se? Ja, kompis, ja. Mm. En ny varelse, en liten varelse som har kommit till världen som husse kommer att älska över allt annat på jorden. Inklusive familjen också naturligtvis, men det här är riktigt trevliga raser. Så, nu får du gå ner. Nu ska husse laga lite mat. Får vi se sen när det blir så stor så du kan räcka över här och visa det för publiken. Ja, det var det. Då ser vi fram emot ett nytt härligt liv bland grytor och lock. Och jag återkommer. Ja, nu har ni fått träffa min nya vän. Min nya franska vän, Petrus. Och ska ni få följa med när han växer upp som sagt var. I samma program här nu så tänkte jag göra en fransk gratinerad löksoppa. Och ja, finns det bättre att käka på egentligen än på vintern än att få en vällagrad god soppa. Och jag älskar, ska jag säga, löksoppa. Jag har ätit det mycket när Christer och jag på våra resor i Frankrike i början på 70-talet satt över hallarna i Paris och käkade gratinerad löksoppa på en restaurang som hette vad heter det nu egentligen? Grisfoten heter det faktiskt. Och ja, där serveras den där soppan. Det var en av deras specialiteter. Nu har jag kommit lite längre i livet än vad jag hade gjort då.
så var det kanske inte så där otroligt glimrande som jag tycker en löksoppa ska vara. Men jag ska försöka komma så nära som möjligt med min version. Detta är alltså min version av en löksoppa. Det kan göras på många olika sätt. Så jag har skalat lök här, vitlök. Jag börjar hälla lite olja i min naturligtvis franska gryta från Le Creuset. Så kör vi lite där. Och när man då kör löksoppan här så är det väldigt viktigt att man karamelliserar så man får den här gyllenbrun färg på den. Eller gyllengul kanske nästan, för den ska absolut inte vara på något sätt brynt. Men man ska ändå se liksom att den släpper sin goda smak. För det vet, det är så här att jag var lite slö den här kniven faktiskt. Jag tror jag har slarvat med det här, att jag måste se till att jag har mina verktyg vassa. Och då gör man så här. Man slipar upp den lite grann bara. Och då kan man göra så här sen när man har slipat den. Så känner jag så här. Den fastnar i nageln så här på båda håll. Då har den blivit betydligt vassare än vad det var förut. Så. Vi var ju mycket nere i runt hallarna. För vi var ju helt begeistrade över hur mycket, många fina affärer det låg. Där låg bland annat restaurangutrustningsföretaget. Man sålde grytor och allting var i stort sett i koppar. Fantastiskt. Och då betalte man inte per styck, utan man köpte ett antal kilo. Och Christer och jag, vi hade ju, ja, vi var ju galna i det här, så vi, det kunde bli några par hundra kilo kopparkastruller ibland. Så man köpte inte dem per styck, utan man köpte dem kilovis. Det var väldigt konstigt tyckte vi, men det var ju roligt. Så jag kom hem till hotellrummet och sa, hur mycket har vi köpt det? Ja, det blev väl 98 kilo ungefär. Så fick man skicka hem det där sen med transport. Så, lagom ljud på fräset här. Så, titta. Härligt. Nu ska det här puttra ihop lite grann. Jag tar också i lite purjolök. Så. Älskar purjolök. Tycker det är så vackert. Och det är så gott. Så jag tar i lite grann också här. Det tror jag inte de hade på grisfoten faktiskt, men nu är det min version och då kör vi så här. Lite chili tar vi. Några små ringar bara så här. Och lite bett. Så får det räcka. Så. Jag tar in några lagerblad också. Så. Och så där. Så. Och sen ska vi ta vitlöken. Ska vi se här. Den här brukar jag ta bort, den där lilla gröna kärnan här. Den behöver vi inte ha med. Det är den som gör ofta att man får lite, man känner sig lite så där. Man ska träffa folk, det luktar nog vitlök om mig. Och tar man bort den där så försvinner det inte helt, men lite grann. Det ska bara finnas en liten smak utav vitlök i det här. Så, titta. Så. Det gäller att fräsa försiktigt här. Så där. Det låter gott. Ta lite mer olja i faktiskt. Så där. Då har vi kommit dit här att jag har fått den där fina färgen som jag vill ha på löken här. Lite karamelliserad. Men inte då att den är brun på något sätt, utan nu släpper den här goda löksmaken som jag vill ha. Så nu ska jag lägga i. Jag börjar med vitt vin. Torrt vitt vin. Drar vi i en skvätt så. Så. Och så har jag lite buljong. I det här fallet så är det kallbuljong. Som jag har gjort i ordning. Lite hög färg på den kanske.
Så att jag är lite försiktig med den. Så där tror jag det är lagom. Ah, jag tar resten där också. Så. Så får jag ha lite vatten också, va? Tar vi det. Så, så ska jag ta lite färsk timjan har vi här. Det är gott. Det ska ni inte missa, för att det är väldigt bra att ta i lite timjan. Får man en fin smak, fin brytning. Lagerblad har jag lagt innan. Så där. Finhacka den lite grann så. Ja. Finhacka och finhacka, men mitt emellan. Så. Så. Så där. Ta lite salt också. Peppar ska vi ha också sen. Kosta på lite flingsalt idag. Det är trots allt en högtidsdag när jag har fått lov att presentera min lilla vove. Min kompis. Så ska jag kanske ta och smaka av lite grann. Jag ska ta i peppar också i den här faktiskt. Jättefin färg på den här soppan nu. Så ska det vara. Lagom tjock. Mm. Gott, gott, gott. Nu har jag varit och skaffat gruyèreost. Det tycker jag man ska ha, kosta på sig det. Det är faktiskt det enda som är dyrt i den här soppan, annars är det ganska billigt. Så ska jag rosta mina brödskivor. Så att de håller sig. Så. Nu får det puttra här lite grann, ska vi se. Jag har kommit på bättre tankar här. Jag tror jag ska servera den här grytan, eller soppan, i denna grytan. Så då lägger jag på brödskivorna och sen så strör jag på den här nymalda gruyèreosten in i ugnen. Sen kan jag sätta den här mitt på bordet. Så får man lov att ta så mycket man vill. Det där är i alla fall för tre personer, så att... Och kanske lite ombjudning till och med. Jag älskar ju de här järngrytorna i alla olika former och fantastiska färger och så vidare. Sen lagar man väldigt bra mat i de här. Jag kommer framöver här att göra i något av programmen en skånsk kalups. Och då blir den naturligtvis i en sån här gryta. Och naturligtvis ska den sättas fram då ihop med det man ska dricka och... Kanske lite knäckebröd och lite extra salta smör och en god ostbit och så vidare. Vi får se. Skulle jag nu vilja reda den här soppan, vilket jag inte tror jag behöver. Men skulle jag göra det så kan jag ta lite riven rå potatis i och lägga i. Så reder det så bra soppan. Men jag tror att den här behöver vi inte reda, utan den kan vi köra som den är. Då ska vi ta lite peppar. Nymalen. Rostad vitpeppar. Så. Titta, titta, titta. Ibland får man en sån här soppa som är helt vit i färgen. Då har man liksom inte gjort någonting åt det, utan man måste, för att få fram löksmaken, så måste man fräsa den lite lätt så den får lite färg. För då blir det betydligt godare än när den är bara helt... Ja, det ser inte ens en gång gott ut. Och det är inte gott heller, för det smakar ingenting av löken. Löken hinner inte få någon smak. Men i det här fallet nu så blir det fantastiskt gott. Så där. Nu fick jag den perfekta färgen på det här toasten. Rostad på båda sidor. Så här. Jag tror jag ska göra den. En liten grej här som man ofta gör i Frankrike. Ska jag göra så här. Jag gnider de här lite grann så här. Med lite vitlök så. Som man gör när man gör fisksoppa och såna här saker. Får man jättegod smak här. Ja visst. Härligt. Det blir som ett litet rivjärn det här när det är rostat på det här viset. Ska vi hälla i lite umami här. Så förstärker vi ytterligare smaken på soppan.
Så där. Det blir ju kanoner då. Jättebra. Lite mera peppar ska vi ha. Inget salt, det behövs inte. Och ingenting annat heller faktiskt, utan... Så får det vara. Så, då ska jag riva lite ost här nu. Gruyère. Det behöver ju inte vara gruyère i och för sig, va? Men herregud, soppan är... Ja, det kostar inte många kronor detta. Så jag, men jag tycker ändå liksom att... Jag vet ju att det blir godast när vi använder oss av en gruyère. Lite lagrad så här så vi får det här. Det är liksom... Ja, det blir ju så här underbar härlig smak. Jag gillar sån här ost. Jag tycker det är fint. Så där. Så. Ah. Det är härligt att laga mat när man är på toppform som jag gör idag. Idag känner jag mig riktigt så där. Äntligen är alla helger över, även om det är trevligt, men det är ju ute i köket och sätta fart igen. Ja. Jag kommer så. Då var det på G. Och så sätter vi den på den så det är lätt att få ut. Så. Och så tar vi på lite olivolja så här. Så. Det är lagom. Jag älskar olivolja när det är riktig olivolja. Inte en massa fusk. Det ska vara äkta vara. Det är bra. Så. Då drar vi in den här nu. Och då är det så här att jag tror inte ni behöver, nu är jag så småsugen på det här, så jag tror inte ni behöver påminna mig när det är färdigt, utan det kommer jag kolla ändå. Så där, då ska vi titta hur det går med löksoppan. Jojomän, det putsar fint det här, puttrar fint gör det. Ska vi inte bränna oss heller här nu. Så, titta, där har vi den. Vi ser här. Ja, man ska ju inte berömma sig själv. Det ska man inte göra, va? Men andra sidan. Det kan säga så här. Det är ju inte svårt att låta bli, va? Så det, när det är så här, när det blir så här bra. En sån enkel rätt. Och så otroligt gott. Och jag tycker faktiskt att det är roligt att servera den på det här viset. Man sätter fram sin gryta. Var och en tar sin egen portion här av toast. Och sen så äter man och så finns det säkert en liten skvätt man kan ta om. Gratinerad löksoppa med riktig gruyèreost. En toast. Fortsätt att prenumerera så kommer jag lova er att vi kommer att laga jättemycket god mat. Och en sak till. Nu är Walewska nära. Vi ses snart igen. Hej så länge.